Mormor kommer ha den här blåa. Vad är det här för? Jag satt och kollade på lite klipp igår med mamma. Och där är den. Man har ingen referens. Jag har pirrit där ju, men det är, jag tror att nog att vi ska få ordning på det här. Har vi fått goda instruktioner? Det gäller bara att komma ihåg så. Så han, om du glömmer allt så löser han det ändå. Ja, jag förmodar det. Eller jag hoppas på det. Ja, sonen vill ha ett förtida arv, misstänker. Nej, det går nog bra. Har gjort det förut. Jag har gjort det förut.
enkel resa. Va? Va? Enkel biljett till backen. Ja, ja, välkommen ner. Ja, det var kul. Ja, var det. Ja, bra. Ja, det kanske tog 5 minuter. Ja, ja, häftigt. Ja, det är häftigt. Ja. Riktigt. Blev du inte nervös då? Jo, det är klart det är pirrigt när man sitter här och dinglar med benen i tomma innan.